Hejsan! Idag tänker jag göra ett kort. Och jag tänker använda fina papper från Ciao Bella. Collateral Rust. Underbart fina papper om man tycker om den sorten, den stilen. Och detta är vad jag har valt att använda. Så jag ser det ut på baksidan. Jag har också brun kardstock. Jag tänker göra ett sånt här iselkard. Jag tycker det är trevligt och det är lagom svårt för den som får kortet att liksom förstå sig på. Det finns ju jättemånga trevliga och avancerade vikningar på kort som är jätteroligt att göra. Men ibland kan det vara lite svårt för den som får kortet, framförallt om det är en icke-skrappare, att förstå sig på hur det fungerar. Men ett iselkard är lite sådär, mitt emellan. Jag har alltså valt detta. Och jag har skurit till min kardstock i en bit som är 12 gånger 6. Och i en bit som är 6 gånger 6. Den kan vi lägga undan så länge. Ett iselkard kan man göra i många olika storlekar. Men själva hur man bigar och sådär är samma. Man bigar på halva sin längd. Alltså så bigar jag på 6. Jag tar alltid små nätta tag. Flera stycken. Sen denna biten. Den ska man också biga på halva. Och här är ju 6 inch. Halva är på 3. Så. Halva på 6. Och sen den biten här. På halva igen och då på 3. Och det är vad vi behöver bigningsplattan till. Nu ska vi vika. Så. Och så tar vi den som var på 3 och viker så. Det är lite svårt att visa, men så blir det. Här klistrar man sen eller limmar sitt kort, det som är 6x6. Så. Och sen när man viker det platt så kommer det att ligga ner så här. Mitt papper är ju 6x6 och det är också mitt kardstock. Men jag vill att det ska synas en liten brun kant runt om. Så jag tänkte att jag skulle skära till och skära bort en liten bit. En sån bit tror jag räcker. Ska se. Ser bra ut. Och sen får vi ta lite. Då tar jag nog här uppe. Inkar vi lite kanter. Jag har walnut stain. Det är väl den mörkaste av de bruna tonerna. En sak som jag också tycker om att göra det är
att jag ritar ett litet streck. Det behöver inte vara så, ser vi, behöver inte vara jämnt eller helt, utan man bara drar pennan så där. Blir det ett helt streck så blir det. Och blir det inte så blir det också bra. Ser någonting. Nu har jag den vi bigade kortbasen. Och för att den ska kunna stå så måste man ju ha någonting här som den kan vila på när man reser den upp. Jag tänkte först att jag bara skulle ta några pappersremsor och sätta där, men sen hittade jag denna. Sån där räfflad kartong. Och det tror jag blir jättesnyggt och tillräckligt för att den ska liksom vila där. Och så blir det snyggt när man sätter ner den så. Men den kan ju inte vara så ren och fin. Jag tycker ju om att använda lim när jag gör album och så här. Men just till kort kan jag vara lite försiktig med lim och sätter inte över hela i alla fall. För att man vet aldrig hur kardstocken tar emot limmet. Den kan bli lite bubbligt och sådär, och det blir det ju inte snyggt på insidan av kortet. Så därför använder jag gärna tejp. Se. Nu har vi ju den här. Då är det här. Alltså bara på nedre biten av kortet som vi ska limma ner. Den biten där uppe är fri från lim. Då är det dags för dekorationer. Och jag tänkte faktiskt använda en sån här julstjärna. Fast göra den lite steampunk är väl fel att säga. Men lite annorlunda. Den är för Dawn's Craft Buddy. Jag vet om att Tim Holtz har haft den i alla fall. Något liknande. Men denna tycker jag är trevlig. Den är en bossar och skär ut samtidigt. Jag har inte använt allihopa för då blir den lite för stor. Så den har jag inte använt, men 1, 2, 3, 4 och lite löv. Och då har jag stansat ut i lite akvarellpapper. Jag tog faktiskt vad jag hade
i rester från tidigare projekt. Som jag har sprayat på. Och här var ett guldfärgat kardstock som jag har använt till någonting. Nu ska vi se här. Här är lite svagt embossat. Jag brukar liksom ta och rulla löven sådär lite. Och sen har jag en gammal musmatta som jag brukar använda. Liksom forma mitten så att den reser sig lite. Och så gör jag med allihopa. Jag har nog sett lite kardstock emellan så vi får upp den lite istället för 3D-kuddar. Ska det vara lite off. Så att man inte sätter alla bladen på samma. Innan vi limmar ner blomman så tänkte jag ha lite sånt här sisal. Jag har lite olika, jag har grönt, jag har brunt, det är väl bra. Sen har jag nu lite guld. Jag tar nu brunt. Sen får vi se här. Det är lite svårhanterligt, men det är faktiskt värt det, för det är det jättefint. Lite mycket kanske. Jag har inte limmat ner den än, så vi kan ju ha den så länge. Sen har jag lite
Sen har jag lite kugghjul. Sån här i metall. Jag har också en stjärna. Vi ser här. De tycker jag är så fina. Så den kan vi sitta där. Sen kan man ju stoppa lite metall under. Sätter jag lite lim här under. Jag tänkte faktiskt att jag kunde ta lite kedja. Vi får se här om jag tar den. Nej. Nu är det lagom lång. Och sen har jag tre stycken kugghjul där. Ska vi se här. Jag kan. Om jag sätter den här i första. Jag hittade detta ordet, you've got mail. Där har jag satt på lite kardstock, för jag tänkte sätta det där. Och ordet hittade jag på ett sånt här från Seven Dots Writer's Block. Som jag tyckte passade. Sätter vi lite lim. Så sätter jag det så där lite på mitt kugghjul där under. Ser bra ut och sen öppnar vi. Så. Och denna, the best things in life aren't things, är från 13 Art. Vintage Moments. Det finns många trevliga. Så då tror jag nog att jag är klar. Det blir väl ungefär som jag hade tänkt mig. En blomma fast lite annorlunda. Och det hade ju varit ett fint kort bara som ett vanligt kort. Men när man ställer det upp så blir det så här fint. Alltid lite svårt att visa ett dieselkard på video. Men jag kan ta lite foto så ni kan se. Det är lite olika vinklar. Så. Det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då.